Velkommen til Verkstad Vita, elbilar. Og i dag får vi at snakke om elbilar og hvordan det å eie tog i fargen. Vi opplever ofte nere av nyhjulsene og elbilar i fargen at folk spør om hvordan det å eie en elbil i fargen. Og vi har samlet noen spørninger som vi har alltid aktuelle og relevante at løse bedre. Og etter samtidig snakket som vi har vi langt til å gjøre det. Så nå her kommer dere på. Hva det verste å vite om elbiler i følgen? Batteristøttene, dette kan være sin største blant det høyre om, men vanligvis i det har flest elbiler 40-30 kWh som er marsjene enda, og det resten til som vi får sørge til neste år 2020. Og her dere rønter i følgen at 40 kWh sværer cirka til nærke over 200 km av bilen røkker. Og 3 kWh sværer til at bilen røkker nærke over 200 km. Og på en av fotladdøring. Fleste elbiler kommer vi tøkne som bensin- og dieselbiler ikke har. Det kan være å utgjøre. Det kan være større skjermer og ifra å vise navigasjon og hver løsdel ære. Og så det eisende automatgir som ofte er noe du velger eika at det en bensin- og dieselbiler. Dette kommer som standard vi i elbilen til å ha bare et kjerve. Så kan man si at køyre komforten, du har ikke en larmende dieselbil, motor eller bensinmotor vi larmer. Och rister bilen så du ölja behagligt att köra en elbil på den måten. Här kan man så säga vi akkurat detta vi larmar er att sedan september i år är det vi låg kräva att elbilar skulle geva jobb för oss här. Så där har man hattälare utanför bilen och i varskäckvar, folkängar och cyklister. Det här kommer att vara delta meningar om man damer eller inte, men det är så när man ska också om så igjen september i år. Det i ES og USA at den loggen er galt annet. Vekre og maten du køyrer avvarsker hvordan lengt bilen røkker. Det gjør det for diesel- og bensinbiler, men jeg tror at batteriet noe minimum til hvordan lengt bilen røkker på en fotland tanke. Legg du bedre mest til dette i elbilen. Vi tverrer vi en øren innslag jeg kom inn og etter vi har løet bilen. Og det her nægge sammenheng går i tog. Flest alle elbiler der har ikke mulighet til å komme ved krautje. Det da undantøk, men det mest dyrere elbilerne, såsom Audi e-tron, Tesla Model X, og så vi undantøk her Model 3 av Tesla-esene, som ikke helt dyrere enda noen. Vånande vet att brått nästa år här för sådana nekvbilmäster, nutsi elbilmäster och marsna en ontel dömes Peugeot E208 och Korsa E från Opel-läsna. Vi vet inte helt bevisst om det här var krog eller färre för oss vid krog, men det vånar vi till att det gör det. Att du kör vid en elbil så är det inte annorlunda än vid en bensin och diesel. Det vill säga att det här var fulla kraft från noll snurning om minuten. Det vill säga att du trackar spidaren så häver han alla hästakräfterna bara att du trackar då. Och det kan vara trobult om vetren att du holkar. Via att hvis kipan och vi ska stäcka bilen och att skraja. Hvis hon inte är helt då så kan du lättliga färra och få hjulen emellan runt. Och här vill gloja. Något annat är värsta vitt om elbilar är till döms att du kör undan bräckor. Så framlägger bilen ström och motorn virkar här som omvänt som tar du trustras bilen att han kör ström innan du badar i och det ser man att du så bremsar att han brukar den nästan i alla det så nekvärt hur man kan av bremskraften till att göra ström. Detta för att du badar i och du kan stå köra lite långre än hvis du inte har dessa funktionerna. Det kan vara inte troligt att vänja sig vid i början, men det är inte som att bremsa vid motorn i en diesel- eller bensinbil. Kanske några kraftigare. Något som är eka värsta vita är att flest alla elbilar där kunde styras från telefonen, appen. Du kan så förhitta bilen till drömsan kaltan till exempel i januari, februari månader. Så kan du hitta bilen och batteri upp. Så medan han sätter till löjestöjna. Så är det så att isen är smältad att du kommer ut till bilen.
bilarna hetra sätta sig ui, men viktigast av allt är att batterier hit upp och ändå kopplar bilen avlöst den. Och tui röker bilen så är det långre än om du skulle brukt strömmen från batterierna alena att hit upp. Vånande farsa brukt det så ganska nutje vid anna till akkurs nu du ska ut och köpa bil. Vånande en elbil. Om det är damer i inslöjande så damer suina och äta video in nere här. Ja, hvis du såg igjen, og tror du er lynchklokkene under YouTube-videoen nå. Så først og på, Nasser, vil jeg ikke ha et nytt innslag ut. Takk for det.